Vad mäller hoj var ni, ja vad mäller var tar idag. Men i dag lägger rör sig vissa dagar som inte var grön idag. Vad mäller hoj var ni, ja vad mäller var tar idag. Men i dag lägger rör sig vissa dagar som inte var grön idag. Hej och välkomna till italienska köket. Idag tänkte jag laga kött med mjöl och jag tänkte börja med att mjöla köttet riktigt noga. Jag tänkte börja med att öppna förpackningen till köttet. Det viktigaste när man öppnar en köttförpackning är att plasten kommer bort och köttet kommer ut. Så jag börjar och skära här. Så, och sen bort med plasten. Mycket viktigt att plasten är helt borta. Så lägger man den där. Tar man ut köttet. Jag börjar med att lägga ett simpelt snitt för att dela biten i två bitar. Det gäller att vara mycket fin med köttet, va? Så att det inte blir dåligt. Och sen börjar man krydda direkt efter man har delat. Nu till kryddningen, va? Ja, man kryddar lite så här lätt. Och så gäller det viktigt att krydda på båda så att det blir lika mycket på varje köttbit. Det är då köttet blir riktigt fint. Nu blir det lite överflödig krydda på den biten. Men det kan man lätt få bort. Det bara ska gå bort här med en helt vanlig dammsugare. Har de flesta hemma. Då är det bara att suga så här. Krydda bort. Nu ska jag möra till köttet, va? Och det kan vara lite krångligt, jag brukar göra det där utomhus. Men vi har inte riktigt tid, men jag får se hur det blir. Om det blir dåligt så får vi gå ut. Det kan dra ut på programmet idag. Men jag ska börja nu försöka. Fan, fitta funkar inte. Nu blir köttet mört och fint. Det går jättebra med alla sorters hackor. Det finns slägga, det är jättebra att använda. Men jag föredrar hackan. Du kan i princip använda allt du hittar i garaget som är tillräckligt tungt. Man får vara försiktig med arbetsytan. Idag gick den sönder, andra dagar kan den hålla. Nu är köttet mört och fint, så nu ska vi börja med mjölningen. Fem kilo mjöl ungefär kan räcka, det blir alldeles perfekt med 5 kilo mjöl. Nu ska jag bara packa det här lite och då får man ta i som fasen nu för att packa mjölet längre och längre ner i byttan, va? Så att det får inte bli några luft. Nu! Och den ska ner i grytan, annars kan det bli jättedålig kött, alltså den ska ner djupt i grytan. Alltså. Ungefär en teskedd salt ska du använda, så det är bara försöka och köra lite på känns. Jag rör om lite så här så att jag är säker på att saltet kommer fram till steken. Så det blandas runt lite här i grytan. Nu ska jag bara titta om steken är färdig. Det kan vara lite svårt att komma ner till botten. Men man får försöka så gott det måste. Du vaktar ögonen. Men mjölet, det kan vara jättefarligt för ögon. Nu är första biten nästan färdig. Nu ska vi bara ha lite vatten. Och så var köttet färdigt. Den kan ätas jättebra med lite Kalles kaviar, så. Lite räkost. Kycklingfond. Tabasco, min favoritkrydda. Rödvinsvinäger. Och några gurkbitar. Ja, då var det helt färdigt. Man kan gärna dricka cola, det är jättegott till den här rätten. Passar hela familjen, alla tycker det är jättegott. Och mig, Antonio Mästerkocken, träffar ni nästa vecka.